Så då har vi ställt oss här framför den allra största och tyngsta maskinen på demofältet hos Fredheim Maskin, oktoberdagarna. Och vid min sida står Svein Fredheim som ska berätta lite mer om monstret i bakgrunden. Vad har vi ut bakom oss? Detta är en Keystrek H7. Det är ju en stor konkurs. Den har Sandviks CH840 som troligen är en av de få mobila maskiner som brukar den konkursen. Så det är en konkurs av den nyare typen som inte har gjutmasse stöping av mantlarna. Mm. Vad matar den in för material i den här ungefär när ni kör demo? Det är runt 080, det 170 det som går i här nu. Ja. Det går först upp på en försikt. Filmmaterialet vi tar ut 022 här. Och så går det vidare till konkrossen. Därefter går det krossa materialet på en tredäckad sikt. Vi tar ut 08, 816, 1622. Och så går överstorleken tillbaka igen i krossen utanom försikten. Ja, har du någon uppfattning om vad ni får fram ungefär i ton per timme här? Med finmaterialet som går ut på försikten så ligger vi på 450 ton i timmen. Ja. Vanligtvis, man vill ju att saker ska väga lite och vara lätta att flytta, men den här är så mäktig så jag måste fråga, vad väger den och hur besvärlig är den att flytta? Det är själva maskinen väger cirka 100 ton och den må vi splitta ned i tre delar. Det är förhållandevis smidigt ändå med tanke på storleken. Ja då, du får lätt den ned i tre flytt så det är ingen problem att flytta. Nej. Tusen tack! Tack för det!